Hej allihopa! Idag är jag faktiskt riktigt peppad igen. Och det är för att idag så ska vi prata om färg. Och färg är jättekomplext. Det är inte så lätt som man kan tro. Det framkallar väldigt mycket ångest hos människor. Jag får väldigt mycket frågor om hej, kan du komma och hjälpa mig att välja väggfärg? Och det är jättesvårt för att väggfärgen är inte en separat del av ett rum, utan väggfärgen är egentligen det du väljer först. Vi kommer till det senare. Och det på något sätt leder vägen till resten av rummet, så att komma in bara och bli nedsläppt och säga hej, välj en ny väggfärg till mig. Det är ganska svårt. Det går, men det är svårt. Och ja, hur som helst så tänkte jag att vi skulle börja med lite basics innan jag går in på de riktigt handfasta tipsen. Och de handfasta tipsen, de är faktiskt riktigt bra och användbara för alla, även ni som kanske nästan känner att ni är på väg att bli färgblinda. För jag tror också så här att människor ser färg olika. Och det är det som gör att det blir lite komplext också. Det är därför vissa människor tycker om kombinationen orange och blå till exempel. Medan andra tycker att den är rent för gräslig. Vi sätter igång med the basics och håll ut här, för de 5 bästa tipsen, de kommer i slutet, I promise you, och vem som helst kan följa dem. Men om vi börjar från början, så jag plockar fram faktiskt en grej som jag gjorde när jag pluggade. Och det här är egentligen grunden till all färglära, om man säger så, det är ju färghjulet. Och tittar man på den här cirkeln så ser man att vi har då på den här sidan gult, orange och rött, där har vi något som vi kallar för varma färger. Och på den här sidan, grönt, blått och violett, är den sidan som vi kallar för den kalla sidan. Svart och vitt är neutrala. Så de är varken egentligen varma eller kalla, även om jag själv personligen tycker att svart är väldigt varmt. Och vitt känns i sin renaste form. Vitt känns väldigt kallt, men de är neutrala. Bara så ni vet. Motstående färger, vi säger blå och orange, ger ett väldigt energirikt intryck. Medan färger som ligger intill varann ger ett lugnare intryck. Och det är så generellt. Och man kan ju tänka på det i sovrum till exempel, vill man ha lite lugnare. Och på ett kontor kanske man vill ha lite mer kreativa färger och mer energi. Så det brukar vi tänka på. Nu är ju de här färgerna inte speciellt användbara så här. Ni ser väldigt sällan inredningar i de här bjärta färgerna. Utan det man gör för att få det här att fungera, det är att man, om vi säger att vi vill göra en inredning i de här tonerna, i de här varma tonerna, så brukar man spä ut dem med vitt eller grått. Eller vitt eller svart, fast det blir ju då olika mängder svart och vitt, om man säger så. För att få ner intensiteten och få dem att blandas bättre. Om ni tittar på den här bilden till exempel, så ser ni ju att det är ju de här färgerna. Och det funkar ju väldigt bra, eftersom de har ungefär samma vit-grå ton, de färgerna. Medan om ni tittar på den här bilden, så ser ni att här har man använt mera röd och grön. Fast man har tonat ner det lite grann till, man har lagt i lite svart och man har lagt i lite vitt. Och då börjar det fungera bra. Men ni ser ju att det här är ett mer energirikt rum, helt enkelt. Här är ett annat av mina verk från designskolan. Och om vi tittar här så kanske ni förstår vad jag menar. Om vi tittar på den här röda färgen, eller vi tar den här gula färgen till exempel. Den här gula färgen i mitten här, den är ju väldigt bjärt. Och det är ju en onedtonad knallgul, om man säger så. Så kan vi tillsätta vitt och då blir det ju en pastell. Och tillsätter vi mer svart så blir det ju en ton. Den blir lite mer nedtonad. Och sen kan man ju då tillsätta alla olika grader av vitt och svart och få alla möjliga toner. Men som ni ser så ser ni också att de här färgerna med samma svarthetsgrad, de går väldigt bra ihop. Samtidigt som de här med samma vithetsgrad går väldigt bra ihop. Och det är ju lite intressant
Att det faktiskt går att blanda, helt plötsligt går det att blanda gult och blått utan att det ser ut som Heja Sverige. Om man pytsar i lite vitt i det till exempel. Sen måste man också förstå att den här röda färgen, det är samma röd färg hela vägen här, för man har bara tillsatt svart eller vitt. Vi har inte tillsatt någon annan färg, vi har inte tillsatt mer orange eller gult eller grönt eller blått. Vi har inte ändrat själva färgen, vi har bara ändrat intensiteten på den. Så det var the basics. Nu, ni som håller på att somna, är det dags att vakna. Sen är det ju inte bara själva färgen i sig som gör om färgen eller saken eller väggen eller golvet får ett varmt eller kallt intryck. Det måste jag säga. Utan det beror ju också på vilken textur man har. Ju mer textur och ju mer ett material fångar ljus, desto varmare känns det. Så om ni tänker er ett högblankt lackat vitt kök, så känns ju det väldigt kallt. Men ett likadant vitt lammskinn känns ju väldigt varmt. Så det kan man också leka med om vi säger att man har väldigt mycket vitt i ett rum och man tycker att det känns kallt, men man ändå vill hålla det monokromt och vitt, så kan man lägga till varma element som en vit fluffig ryamatta, fluffiga kuddar, vita textilier, och man kan värma upp det på så sätt. Jaha, tänker ni, det här var ju inte så hjälpsamt. Ni är mer förvirrade nu kanske än ni var innan ni började titta på den här videon, och ja, det förstår jag. Generellt kan man väl säga så här att om ni bor i ett varmt klimat, Florida till exempel, eller om ni har en sommarstuga där ni bara vistas när det är varmt, så brukar man vilja kyla ner det med kalla toner som blått och grönt och vitt. Och det är ingen tillfällighet att marina, beachy teman är just de här blå, grön, vit färgerna. För att det kyler ner och det får en att tänka på havet. Som här till exempel. Och om man nu vill säga att man bor på en fjälltopp, det är ett kallt klimat, då brukar man vilja vända sig mot lite varmare färger. Men det behöver inte vara mörka färger. Men man väljer varma vita färger. Man väljer kanske kuddar åt det rödgula hållet. Eller varma blå toner. Och då säger ni, åh herregud, varma blå toner. Stopp, stopp, stopp. Ja, man kan värma upp blått om man pytsar i. Till exempel om jag har blått här. Om jag pytsar i lite orange i det här blå, så kan jag värma upp det blå. Och då kan blå bli en varm blå. Samma sak om jag pytsar i lite rött i gröna här, så kan den gröna bli en varm grön. Tada! Hur som helst, det är ju knepigt. Och oftast behöver man ju inte blanda sina egna färger. Det finns färdigblandat. Men en fingervisning är i alla fall: varma klimat, kalla färger, kalla klimat, varma färger. Man behöver inte följa det. Det finns exempel på raka motsatsen. Till exempel The Adobe Style som finns i New Mexico, där det är vad varmt det är där. Kolla in det här. Där är det de varma färgerna som dominerar, och det var för att förr i tiden hade de bara den leran som de byggde husen att jobba med. Och ni kan också se att de försöker kyla ner det lite grann med kalla accentfärger som turkos till exempel. Gud vad de spikar. Så det är en fingervisning, men det är inte alltid sant. Och det kan också vara så att man kan, om man säger att man har ett jättestort fönster till exempel i det här rummet eller det här huset som man har tänkt renovera. Men titta på utsikten. Vad har ni för färger där? Ni kanske vill ta igen de färgerna. Det är ett väldigt bra tricks. Men då gäller det ju att man har ett hyfsat stort fönster och inte bor mitt i Storstockholm. Okej, enough of the bullshit, Kristina. Give us some real tips. Och det ska jag göra nu. Och mitt första tips, det är: samla på färg. Och med det menar jag, om man hittar någonting som
man tycker att de här färgerna, de älskar jag. Jag älskar den här färgkombinationen. Ja, de här färgerna skulle jag vilja ha i mitt rum. Vi säger att det blir så. Samla på sjalar, kuddar, foton, vad det nu är ni faller för. Och titta på färgerna och tänk, okej, den här färgskalan vill jag ha. Och precis som med stil, utgå ifrån det. Fundera på om är den här färgskalan varm eller kall? Passar den med den stilen som jag faktiskt har valt? Det kan ju vara så att du har samma bild med både färg och stil i ett. Perfekt. Men passar de här färgerna med stilen jag har valt? Och den sista frågan är det nog med kontrast? Och det är viktigt för ögat med ett visst mått av kontrast. Så tänk på det också, att det får inte bara vara bruna toner bara. Det måste finnas någonting som bryter av. Och då menar jag inte en annan färg, utan jag menar mer ljust eller mer mörkt. Så att man får lite ljust och lite mörkt i balans. Kommer till det. Ibland ber folk mig komma hem till dem och säga, jag behöver a pop of color. Och oftast när jag kommer in i de husen så är det inte en pop of color de behöver, utan det är kontrast. Till exempel vårat eget kök. Spana in det här. Det här köket behöver kontrast. För här är det som att titta in i en tallrik med havregrynsgröt. Förstår ni vad jag menar? Kontrast hade varit kanske ett varmt vitt kakel. Ju mer ljus du har i ett rum, desto mindre blir behovet av kontrast. Men ju mörkare det blir, desto mer kontrast behöver du för att ögat ska kunna på något sätt vandra i rummet. Ett exempel är också vårt eget sovrum här i Marquette, där färgskalan är svart och blå och vit. Och den vita är ju då för att skapa kontrast, medan den svarta och blå är ju ganska närliggande i färg. Om ni kollar här. Okej, så jag har valt den här scarsen. Det här vill jag ha i mitt vardagsrum, de här färgerna. Det första man måste göra då, det är att välja en huvudfärg. Och jag brukar säga så här, att välj den ljusaste huvudfärgen. För att få in ljus och rymd i huset. Och oftast är det ju så att vi bor inte i palats med jättestora fönster som har utsikt över Atlantiska oceanen. Utan vi bor i ganska små utrymmen. Och då är det viktigt att få in ljuset på väggarna. Och det är också automatiskt en bra kontrast. Så om jag nu skulle då... Det här är ju väldigt varma färgtoner. Eller vad tycker ni? Om jag då skulle välja här, så skulle jag förmodligen välja den här väldigt gräddiga vita att sätta på väggen. Och det är ju därför vita väggar är så populärt. För att det är väldigt neutralt. Det kan göras varmt eller kallt. Med liten gul skvätt i så blir det varmt. Och med en liten blå skvätt i så blir det kallt. Så därför är ju vita väggar väldigt populärt. Och vitt är ju inte alltid vitt, utan du har ju varma vita, kalla vita och allt däremellan. Och så att ta med dig sjalen, gå till en färgaffär och be att de färgmatchar den ljusaste färgen du har. Om vi säger att du har den här sjalen då till exempel, som inte har så där den har ju lite vitt i sig, men säg att du vill hellre gå med den här blå som ljusa turkosa nästan som huvudfärg. Ja, den här kan vara lite bjärt att ha på en vägg. Utan det man gör då, det är inte att man ändrar färgen på den, utan man tillsätter mera vitt. Så att man får samma färg, men en pastelligare. Och sen när du har valt din huvudfärg, då börjar du fundera, vilken ska jag ha som min sekundära färg? Ja, jag kanske gillar den här gröna. Och då är det så här att den sekundära färgen,
Den kan användas till exempel på soffan om vi har ett vardagsrum, eller mattan om vi har ett vardagsrum. Den primära färgen, huvudfärgen, kan också användas på de här stora grejerna, men jag skulle tycka det var bra om man bröt av med den sekundära färgen på någon av de stora grejerna som ska in i det här rummet. Vi tar soffan till exempel. Jag skulle förmodligen välja då en av de här grönfärgerna och försöka komma så nära som möjligt på soffan eller mattan. Så om vi säger att man tar då den här gröna på soffan och så lägger man in en vit matta i en varm vit som matchar det här. Lägger man in en kall vit matta så kommer den här väggen att se smutsig ut. Och den kalla vita mattan kommer att se ut som en istapp. Så det är då viktigt att man försöker hålla sig till de här varma. Så att man inte mixar varm vit och kall vit. För det är svårt, det går, men det är svårt. Och vi vill ju ha enkla tips här, eller hur? Så, återigen. Den här krämen på väggarna. Den här mörkgröna på soffan. Och sen åk till färgaffären, ta med den här. Och ta med några olika provburkar hem. Med olika mängder vitt, olika mängder gult. Och provmåla på din vägg. För det kan vara så att någonting som ser väldigt, väldigt gult ut i affären, det kan se kritvitt ut hemma hos dig beroende på hur mycket ljus du får in, vilket håll ditt rum är vinklat åt. Om det är vinklat mot norr, då får du in väldigt mycket blått ljus, för att du får inte in direkt gult solljus, utan du får in reflektioner från himlen som är blå. Och det är därför norrvända rum ofta får en väldigt ett blått ljus. Och det är klart att om du lyser med ett blått ljus på den här så ser den ut på ett sätt, eller om du lyser med ett vitt eller solgult ljus på den så ser den ut på ett annat sätt. Så ta hem några olika nyanser som ligger nära det här och måla på din vägg. Och måla på lite olika ställen och titta på det i olika ljus och på olika tider på dygnet. Så får du nog ganska snabbt klart för dig vilken som passar bäst. Så provmåla, det är tips nummer 3. Tips nummer 4, det är ju då att välja accentfärger och komplementfärger. Och komplementfärgen i det här fallet kan ju vara antingen den här lite ljusare gröna eller det här gula. Du har lite svart här i också. Och det är ju bara att rocka på. Alltså det här kommer att se väldigt enhetligt ut om du håller dig till den här färgskalan. Och de här komplementfärgerna och accentfärgerna passar ju bra i kuddar, lampskärmar, bokryggar om du har ett vardagsrum, krukor. Ja, experimentera det fram. Och det sista tipset jag har, det är att när du har alla de här färgerna, eller bara ett mindre antal färger, balansera färgerna i rummet så att du inte bara har allt grönt till höger och allt vitt till vänster, för då kommer det se ut som rummet håller på att tippa över. Utan försök sprida ut det höger, vänster, framåt, bakåt. Försök få färgerna att inte ligga på samma ställe, samma färg på samma ställe, utan försök sprida ut det. Blev ni nog klokare på det här, hörni? Jag hoppas det. Jag hoppas det. Och det här med att välja någonting som en färgskala som man tycker om, det är väldigt kraftfullt och det är enklare än man tror. Och det blir väldigt, väldigt roligt, för man får mer självförtroende ju längre man håller på, och man ser att ja, men det här ser ju faktiskt bra ut. För de som gör de här grejerna, de som tillverkar de här sjalarna och vi som designar utrymmen, vi gör ju det här på heltid. Vi är faktiskt proffs på färg. Och det är bara att stjäla rakt av. Finns ju ingen copyright på färg. Så att jag bara uppmanar er att
Använd proffsen, använd klädmaterial, kuddar, vad som helst. Allting är ju color coordinated. Someone pick these colors för att de passar bra ihop. Jag hoppas att jag har bringat lite ljus i färghärvan för er. Och kommentera vad ni tycker. Hjälpte det inte? Ska jag göra en ny med en ny approach? Kommentera vad ni tyckte. Har ni provat det här? Berätta hur det gick. Så ses vi igen nästa fredag. Hej då!